Hej och välkomna till Emils Teknikguide avsnitt 2. Idag kommer jag visa er tre stycken freeware-program som man kan snabba upp datorn en hel del. När jag gjorde det ändrade jag min starttid från datorn från 14 sekunder till 6,7 sekunder. Vi börjar med att öppna en webbläsare. Jag väljer till exempel Firefox, det är min favorit. Sen i rutan skriver ni in patch my PC i en sökrogel Google rekommenderar jag. Sen klickar ni på länken som kommer att komma upp som kommer att vara från Major Geek. Man får ofta scrolla ner en liten bit och där hittar vi den. Klicka på länken. Och sen går ni. Ser man att den är freeware dessutom. Vilket är bra, det betyder att det är gratis. Så går vi till nedladdningslänk. Väljer att öppna för att ladda ner. Sen kommer en ruta poppa upp om vi vill spara filen. Sparar vi filen. Stänger den lilla rutan som poppar upp. Sen går vi till hämtningar. Längst upp i högra hörna. Trycker på patch my PC. Sen trycker jag in ja. Och då kommer upp en ny ruta. Som kommer att se ut så här. Och där ser ni enligt färger lite längre ner. Här är listan på alla appar och det finns på högersidan, vänstersidan lite mer appar som man kan också ha. Och där är färgerna vilket de behöver. Men vi behöver göra en så vi kommer trycka perform one update. Då laddar den ner, installerar och gör det snabbt och smidigt. Och sen kan man rescanna när man behöver, om det är någon som behöver uppdateras. Då går vi vidare till nästa program då. Kan vi stänga ner Patch My PC? Precis. Svart, inte installerad. Och röd färg, utdaterad uppdatering. Och grön är uppdaterad program. Då öppnar vi en ny webbläsare. Och i den kommer vi skriva in nästa freeware som heter All in One. Den kommer inte vara lätt att hitta direkt från Major Geek. Så vi kommer att testa först med All in One. Annars får vi lägga till Major Geeks i slutet. Som sagt, den var inte lätt att hitta och då går vi och skriver Major Geeks. Där har vi den. Där. Och sen som ni ser så här är det freeware. Så går vi till nedladdningslänken. Samma här som sist, kommer poppa upp en ruta om att spara en fil. Sen är den nedladdad. Då öppnar vi filen. Och nu kommer det komma upp en CMD-ruta. Och nu är det så här att nu kommer ni att behöva starta om. För att oftast när Windows har kört ett tag så har den för många processorer. Så tryck i. Och vi ses snart igen. För fortsatt. Då var vi tillbaka igen. Då ska vi se. Då går vi till All-in-One. VC-fixen. Öppnar CMD-rutan. Kommer ladda upp, så här kommer det se ut. Trycker ni. Just det, precis. Nu laddar den upp. Sen jag trycker Y för ja. R för readme, alltså informationsfil. Eller N för att avbryta. Eller, ja.
Så i och så enter. Sen låter ni den köra. Det kan ta en liten stund. Och då var det klart. Press any key to exit. Vilken ny knapp som helst på tangentbordet. Och så är den klart. Då kan vi slänga den här, för den är vi färdiga med. Då går vi in på en webbläsare igen. Jag väljer såklart Firefox, min favorit. Och skriver ni in Snappy Driver. Och så Major Geeks. Överste länken. Och det är som sagt också Freeware. Klickar vi på nedladdningslänken. Och så trycker vi på download. Spara fil. OK. Och det här är en RAR eller så kallad ZIP-fil. Så den behöver ni antingen om ni inte har Windows. Vissa kan man bara Windows-högerklicka och välja extrahera alla. Annars måste jag använda WinRAR eller WinZip för att extrahera mappen. Sen extraherar ni upp den mappen och då kommer den att poppa upp och då kommer det se ut ungefär så här. Då har ni först 32-bitars och sen nedanför 64-bitars. Men där är det om man har 32-bitarssystem, men jag kör på 64. Nu kan jag dock inte på grund av begränsningar i mitt nätverk utföra det här just nu. Men det går till så att man kommer in här, man klickar på sök efter uppdatering. Då finns en ruta med massor med listor, men då klickar man på oftast bara markera endast för denna PC. Som sagt, som ni ser går det ju inte detta nu för mig, men jag ska snabbt visa om det igen genom att stänga ner det och öppna det igen för att ni ska se att det går och hur det går till. Så man kan då som sagt stänga ner det. Eller välja att trycka uppdatera. Jag vill bara testa och se om det går. Men nej, så startar vi igen. Får vi se. Och så kan vi öppna 32 bitar istället. Ingenting hände. Tar vi auto, för den får den alltid att starta i nödfall. Där har vi den. Trycker vi där. Markera endast för denna PC. Och sen OK. Men som sagt, det går inte nu. Detta var allt för idag. Nästa gång kommer jag visa er hur man formaterar en SSD på ett smidigt sätt utan att förstöra SSD-hårddisken på. Detta var allt för idag. Tack så mycket. Hoppas ni fortsätter följa. Hejdå!